Hej, jag heter Per Wikström. Det här programmet Så funkar det. Vi ska prata om att starta företag. Och det man börjar med är ju en affärsplan. Och pappa, han var ju bonde en gång i världen. Så jag tänkte jag skulle slå mig på gurkodling. Så här, ungefär. Det här gick ju fort, eller hur? Det roligaste med det företag, det är ju dels att ha många idéer och kunna starta, men även kunna driva företag och liksom se att det utvecklas. Den här gurkan, den kan jag sälja för 20 kronor. Då är det 12% moms just på matvaror, till exempel mina gurkor. Så det är väl en 2 spänn som går bort där ungefär. Och så får man ju räkna vad det kostar att ta fram den här gurkan. Och det är kostnader för jord, för gödning, för ett växthus som man nu har det, för telefon och en lokal där man säljer gurkorna och så vidare. Så att, ja, vi ser att det är 8 kronor. Så nu är det alltså 10 kronor kvar. Och sen ska man betala egenavgifter eller arbetsgivaravgifter om man då har aktiebolag. Egenavgiften är 29% ungefär. Där. 7 kronor kvar. Sen måste man sköta sina egna skatteinbetalningar som egenföretagare. Och vi ser att kommunalskatten är 30%. Kvar ungefär en 5 att leva på. En affärsplan innehåller först och främst affärsidén. Sen innehåller den också väldigt mycket om marknaden. Alltså att man ska ha koll på sina kunder, vilka kunderna är, hur marknaden ser ut. Och så måste man förstås hålla koll på konkurrenterna. Billigare än mina gurkor. Men har de samma spänst? Ja, jag måste få över hans gurkköpare på något sätt till min firma. Man ska titta på sig själv utifrån sitt eget perspektiv. Vad är det kunderna vill? Om jag vore kund, vad skulle jag vilja ha så att säga, utifrån av dig då? Och det är ju så. Man måste ju ha lönsamhet i sitt bolag. Om vi säger att jag vill ha en bruttolön på 250 000 per år. Då skulle jag behöva sälja 36 000 gurkor på ett år. Och det är ju väldigt många gurkor. Så att jag måste nog tänka om. Jag måste ändra, öka intäkten eller minska kostnaderna eller helst begedera för att det här ska gå ihop sig på något vettigt sätt. Budget. Man ska kunna räkna på sin affärsidé och se att man kan, åtminstone i alla fall efter första året, kanske tjäna pengar på verksamheten. För om man inte räknar och tänker först så är risken stor att man bara förlorar pengar på sitt företagsförsök. Det är stora risker. Det kan man ju säga. Samtidigt så träffade jag en kille som sa precis tvärtom. Jag vill inte vara anställd längre för det är för stora risker. Jag vill vara egen så jag kan bestämma själv. Det är inte farligt att starta företag. Det är kul. Men det gäller att få ordning på lönsamheten för annars kan det gå illa. Vill du veta mer om hur man startar och driver företag? Titta på nästa så funkar det.